Ja, tjena. Tjena grabbar, det är jag som har Lloyden i Gällivare. Jag tänkte jag skulle berätta hur det var när jag träffade min fru Berit, kommer ni ihåg hur hon hette? Kallade henne för Beirut för hon är så jävla bombad. Jag kommer ihåg första gången jag skulle hem till och käka middag hemma hos Berits föräldrar. De är ju lite finare folk så där. Jag tänkte, fan, får man styla till sig? Så jag gick och kom hem och tänkte, jag gäller att uppföra sig i Beirut. Annars så spricker det med Beirut, vet du. Så jag kom hem och så ska vi käka då. Jag satte mig ner och det var fint som fan, vet du, med linne och silver och så här. Så började de med löksoppa, vet du. Jag satte mig där och sleva i mig. Jag inte mycket för löksoppa, så jag tror inte jag käkar nog inte mer än 5-6 tallrikar, för jag är liksom inte för löksoppa, alltså. Så när jag sitter där och käkar så känner jag plötsligt, fan, fruktansvärda gaser brukar jag säga. Det är den här jävla löken, vet du. Jag tänkte, vad ska jag göra nu? Här är man ju tvungen att lägga av en brakare, vet du. Tänkte, men gör jag det, då är det ju kört, vet du. Så jag tänkte, så titta när jag fick se. Då låg deras hund där, vet du. Tänkte jag, ja, jag lägger en brakare, vet du. Så tittar jag direkt ner på hunden så tror de att det är han, vet du. Så jag satt där och sitter försiktigt då. Så slamrade jag lite med skeden och så lutade jag mig lite. Och så lade jag där, vet du. Och så tittar jag ner på hunden. Och en kärring och hon satt ju mitt emot Beiruts mussa då. Sigbritt heter hon. Jävla, vilket namn, Sigbritt. Vi fan. Ja, så tittar hon så tittar hon på hunden så sa pricken, sa hon. Ja, tänkte jag, den satt ju. Hon gick på den direkt, vet du. Så jag satt där. Kände jag, bara välla upp henne med. Tänkte, nu är det riskfritt, vet du. Mamma är hunden, vet du. Jag tänkte, jag skramlar lite med skeden, vet du. Luta mig så. Tänkte jag, boom! Här var den riktigt. Och så tittar hon ner på hunden, vet du. Och så, då kärringen tittar så här. Pricken, sa hon. Tänkte jag, det här är lugnt. Här kan man ju fan välta hela rummet, vet du. Man bara man tittar på den här hunden, vet du. Så tänkte jag, för då hade jag en kvar, vet du. Och där tänkte jag, det här är en riktig kalsongspräckare, vet du. Så i alla fall, så tänkte jag. Så satt jag och samlade mig länge, vet du. Och sen så, boom! Och så tittade jag på hunden. Då tittar kärringen på mig, så tittade på hunden. Så gick hon, pricken, kom hit här innan han skiter på dig.